Då ska jag i A ställa upp ett ekvationssystem. På en parkeringsplats är alla 240 platserna upptagna. Så jag vet att det finns 240 platser. Antalet personbilar är 30 mer än dubbla. Antalet lastbilar. Låt antalet personbilar vara X och antalet lastbilar vara Y. Ekvationssystemet. Ja, tillsammans. Så är då antalet personbilar och lastbilar 240. Så att jag skriver här då att x adderat med y är lika med 240. Och sedan har jag då... Nu ska vi läsa och tyda det här då. Antalet personbilar är 30 mer. Än dubbla antalet lastbilar. Så personbilar är X och lastbilar är Y. Så personbilar, nu skriver jag då att X är lika med dubbla antalet lastbilar plus 30. Antalet personbilar är 30 mer än dubbla antalet lastbilar. Så om jag har två gånger antalet lastbilar, alltså 2Y plus 30 Så har jag x där. så då har vi vårt ekvationssystem där. då Sen i B ska jag lösa hur många personbilar det var. Alltså tar jag och startar om inspelningen för B. här